Hej och välkommen till Axell. I denna invandring ska vi försöka informera blivande studerande och också deras vårdnadshavare om vad yrkesutbildning i allmänhet är och hur Axell är. Yrkesutbildningen skiljer sig på många plan från grundskolan och gymnasiet, så vi vill här berätta vad och hur vi gör. Jag heter Johanna Rosenqvist och jag jobbar som examenshandledare på Axell. Den här invandringen är gjord vecka 21, 2019. Axell är Svenskfinlands största anordnare av yrkesutbildning. Vi har yrkesutbildning på 5 olika orter. Åbo, Pargas, Kimeto, Raseborg och på Överby Espoo. Och från hösten 2019 även i Kyrkslätt. Vi ordnar 23 olika grundexamen och har rättighet att ordna 29 yrkes- och specialyrkesexamen. Men Axell är mycket mer än yrkesutbildning för ungdomar. Av de cirka 3000 studerande som finns är cirka 800 ungdomar och resten är vuxenstuderande, folkhögskolestuderande och invandrarstuderande. Axell är ett aktiebolag som grundades 1.8.2008. Axell bildades av Yrkesinstitutet Sydväst, Västra Nylands yrkesskola, Karis kurscenter och Åbolands yrkesinstitut. Att Axell är ett aktiebolag gör att vi till viss del skiljer oss från olika kommunala skolor. Men skillnaden finns i administration och förvaltning, inte i hur vi förverkligar utbildningarna. I Axell jobbar cirka 270 personer och det är just nu spridda på 8 olika orter. Lagstiftningen har ändrats 1.1.2018 och 1.8.2018 fick vi nya examensgrunder, som man också kan kalla läroplaner. Reformen i sig är mycket bra, enklare och flexiblare än tidigare. Vi har nu första året med den nya reformen undan och har hunnit märka vad som fungerar och inte fungerar. Så nu kan nästa år bli ännu bättre. När niondeklassisterna gör sitt val och funderar vad de ska göra efter högstadiet så vill vi avdramatisera detta val. Det är inte så att de nu väljer vad de ska syssla med hela resten av sitt liv. Det är inte heller så stor sak om de nu väljer fel. Man kan alltid byta utbildning och inget man studerar på en utbildning går förlorat. Framtidsforskarna säger att hälften av de studerande som i höst inleder sina studier kommer om 20 år jobba med yrken som idag inte ännu finns. De säger också att en person kommer under sitt arbetsverksamma liv ha 12 olika arbetsplatser. Och arbetslivet säger att det inte är så stor skillnad vilken examen man avlägger, bara man avlägger en. Arbetslivet utbildar och fortbildar själv den personal det behöver för sina specifika uppgifter. Med hänvisning till föregående bild blir alltså de så kallade nyckelkompetenserna som redan nu är viktiga, bara viktigare. Nyckelkompetenser är till exempel lärande och problemlösning, interaktion och samarbete, initiativförmåga och företagsamhet, hälsa, säkerhet och funktionsförmåga, men flera. Det är just nyckelkompetenserna vi i Axell satsar mycket på. Med dem kommer de studerande långt i sitt kommande arbetsliv. När man väljer vad man vill studera ska man givetvis göra det utgående från vad man är mest intresserad av, vad man tror att man skulle trivas med, vad man tycker sig ha förutsättningar för eller vad man drömmer om. Men någonstans där i bakhuvudet kan det också vara bra att fundera på om det val man nu tänker sig välja också ger ett jobb och en utkomst i framtiden. Vårt samhälle har ett stort behov av yrkesutbildade personer och språkkunniga yrkesutbildade personer är ännu attraktivare på arbetsmarknaden. Det blir en sund fördelning om ungefär hälften av årskullen väljer gymnasie och andra hälften väljer yrkesutbildning. Det svarar på samhällets behov. Enligt LU-centralens yrkesbarometer lider det brist på personal i följande branscher i Nyland och egentliga Finland. Det här är också utbildningar som Axell ordnar. Av tradition väljer de som är osäkra på vad de vill gymnasiet. Vi i Axell vill påminna om att man mycket bra också kan komma till yrkesutbildning och fundera på vad man vill bli. Inga studier är bortkastade och slutför man en hel examensdel får man dessutom ett betyg över avlagd examensdel. Tidigare studier räknas också till godo på nästa ställe. Här ser ni siffror på hur Axells studerande har placerat sig på arbetsmarknaden efter slutförda studier. Siffrorna är från 2018 och det är 119 utexaminerade ungdomar som har svarat på frågorna.
66% av de nyutexaminerade har jobb på viss tid eller tills vidare. 74% av dem som har jobb har ett jobb som motsvarar den utbildning de gått. Alla grundexamina består av 180 kompetenspoäng. 35 kompetenspoäng är alltid gemensamma ämnen, det vill säga matematik, modersmål, samhällskunskap och så vidare. 145 kompetenspoäng är alltid yrkesämnen. De 145 kompetenspoängen inom yrkesämnena är av olika karaktär. En del är obligatoriska, andra är en form av specialisering, så kallade kompetensområden, och den tredje formen är valbara examensdelar. Sammansättningen, alltså kombinationen av dessa, kan se olika ut i olika grundexamina, men grundstrukturen är densamma. Här är ett exempel på hur examensdelarna kan vara fördelade. Exemplet kommer från grundexamen inom restaurang- och cateringbranschen, där man utbildar sig till kock eller servitör. Yrkesämnena består av åtminstone 5 olika examensdelar. Det finns endast en obligatorisk examensdel och den består av 20 kompetenspoäng. Sedan väljer man kompetensområde, för kock eller servitör, och i kompetensområdet ingår 2 examensdelar på 25 respektive 40 kompetenspoäng. I denna bransch återstår då 60 kompetenspoäng att fördela på valbara examensdelar. Och då de valbara examensdelarnas storlek varierar blir det fråga om 2 eller flera valbara examensdelar. Här är en bild på vilka olika valbara examensdelar som finns inom denna bransch. Totalt ska de valbara examensdelarna alltså utgöra 60 kompetenspoäng. Vi kommer inte på Axel att erbjuda undervisning i alla dessa examensdelar, men alla kan väljas inom ramen för den personliga utvecklingsplanen. De examensdelar som vi inte erbjuder på skolan kan vi ordna ute på en arbetsplats som utbildning enligt utbildningsavtal eller som läroavtal. Utöver de valbara delarna som finns inom branschen finns ytterligare valbara examensdelar av mera allmän karaktär. Det har att göra med företagsamhet, det kan vara från en examensdel från en annan examen, det kan vara yrkeshögskolestudier eller gymnasiestudier. De gemensamma ämnena består av 27 kompetenspoäng obligatoriska och 8 kompetenspoäng valbara, alltså totalt 35 kompetenspoäng. Det obligatoriska är uppräknade här. Det valbara kan vara fördjupade av någon av dessa, men det kan också vara något vi lokalt satsar på som vi vill skapa för våra studerande på Axel. De gemensamma ämnena kommer att delvis vara integrerade i yrkesämnena och dels som block av enbart gemensamma ämnen. Vi på Axel satsar de 8 kompetenspoäng valbara gemensamma på modersmål, matematik, finska, datakunskap, arbetslivskunskap och upprätthållande av arbetsförmågan och välbefinnande. Alla examensdelar inom yrkesämnena bedöms med yrkesprov. Ett yrkesprov är ett praktiskt prov som till stor del sker ute på en arbetsplats. Det bedöms av en lärare och en representant för arbetslivet. För yrkesprovet får studerande ett vitsord på skalan 1-5. Studerande ska också göra en självvärdering, men den kan inte påverka vitsordet. Den undervisning som sker i skolan eller i arbetslivet inför yrkesprovet bedöms inte. Den studerande ska dock få kontinuerlig respons på sin inlärning så att hen vet vad hen kan eller ännu behöver öva på inför yrkesprovet. Vi har ett nära samarbete med arbets- och näringslivet. Den uppgiften är, som ni kan läsa här, lagstadgad och den kan se ut på många olika sätt. Det kan vara till exempel utbildning enligt utbildningsavtal, läroavtal, arbetsplatsförlagd utbildning, autentiska uppgifter och projekt, branschfolk i utbildningen och så vidare. Till nästan alla examensdelar hör det utbildning enligt utbildningsavtal, även kallad UA. Längden varierar beroende på hur mycket övning på arbetsplatsen studerande behöver. I slutet på UA:n är tanken att yrkesprovet ska göras. Studerande ska själv höra sig för efter en passande UA-plats, men lärarna hjälper givetvis till vid behov. Yrkesutbildningen är kompetensbaserad, målinriktad och handledd. Vi har nationella krav på yrkesskicklighet, klara mål vad man ska kunna, tydligt utskrivet vad man ska kunna när man kan.
För varje krav på yrkesskicklighet finns också klart nedskrivna kriterier för hur bedömningen ska göras. Undervisningen ska vara handledd och det kanske är såväl i skolan som på en arbetsplats. Kunnande är inte kopplat till tid. En del behöver mera tid för att nå målet, andra mindre. Vi försöker skapa scheman för att alla ska få den tid och den handledning de behöver. Varje studerande på Axel har sin egen examenshandledare som hjälper och stöder den studerande i utbildningen. Examenshandledarna är som en kombination av klassföreståndare och studiehandledare. Examenshandledaren är också alltid kontaktperson på skolan för er vårdnadshavare. I Axel finns 8 examenshandledare på 5 orter. Varje studerande ska ha en personlig utvecklingsplan för kunnande, en så kallad PUC. PUCen görs främst under handledning av examenshandledare, men också andra lärare kan kopplas in när det gäller utbildning i arbetslivet. I PUCen ingår studerandes egna val. Här definieras behov av undervisning och handledning. Här görs studerandes karriärplan. Här beaktas om man har kunnande från tidigare och så vidare. PUCen görs under första hösten och uppdateras regelbundet. Vi utnyttjar på Axel hela skolåret, det vill säga 1:e i 8:e till 31:e i 7:e. I princip är alltså 365 dagar i året möjliga skoldagar. De studerande kommer i sin personliga utvecklingsplan för kunnandet att lägga in också ledigheter. Principen är att när man klarat av en examensdel kanske tar en vecka ledigt för att sedan fortsätta med följande examensdel. Det finns en utstakad studietid för varje grundexamen, för varje grupp. Men utöver den görs individuella tidsplaner. Den snabba kan bli snabbare färdig och den som behöver lite mera kan ta lite mera tid på sig. Vissa ämnen, främst gemensamma ämnen, kommer att erbjudas i många former, såsom på distans, på kvällstid men mera. Och det gör att man kan klara av sina studier på olika sätt och i olika takt. De som nu inleder sina studier har inget definierat höstlov eller sportlov. Däremot är julhelgerna alltid undervisningsfria. Det kan vara bra att veta om man till exempel med familjen planerar in en resa. För oss på Axel är arbetarskyddet mycket viktigt och högprioriterat. Studiemiljön ska vara trygg för våra studerande och likaså arbetsmiljö för vår personal. Vi prioriterar såväl den fysiska miljön kring maskiner och verktyg som den psykiska miljön. När studerande går ut i arbetslivet granskas arbetarskyddet också där. Vårt strategiska mål är 0 arbetsolyckor i inlärnings- och arbetsmiljön och vi har ett certifierat ledningssystem inom hälsa och säkerhet. För de studerande som behöver något extra kan vi erbjuda en hel del. Vi har speciallärare på alla enheter, vi har handledare och vi kan sätta in extra stöd och hjälp om sådant behövs. Vi hoppas att den studerande som är i behov av särskilt stöd kommer på prao till den tilltänkta utbildningen under årskurs 8 eller 9. Då kan vi tillsammans i god tid fundera på vad som behöver stödas upp. Skriv gärna i antagningshandlingarna vilken typ av särskilt stöd den studerande haft i grundskolan. Det försnabbar processen hos oss. Tveka inte att ta kontakt med den blivande examenshandledaren om ni tror att er ungdom behöver något litet extra. Alla Axel-enheter har studerandehälsovård för våra studerande. Studerandevården är kommunal och kan variera från ort till ort. Examenshandledarna samarbetar med studerandehälsovården för att se till att alla som kan vara i behov av stöd får det. I Axel satsar vi på skoltrivsel. Vi har bland annat studerandekår, tutorverksamhet och skolidrott. Tillsammans försöker vi ordna evenemang och lyfta upp aktuella händelser för att bidra till en trevlig skolatmosfär. Att genomföra internationella utbyten via Axel är enkelt idag om man ser på det praktiska och ekonomiska arrangemangen. Utbyten sker under UA-perioder och det finns flera olika länder man kan ansöka om att vara på utbyte till. Via olika utbytesprojekt ansöker man om ett stipendium som täcker kostnaden för boende och resor. Tack vare Axels internationella samarbete finns det kontaktpersoner runt om i Europa som hjälper till med att hitta en UA-plats, boende och som hjälper till med allt annat man kan behöva. Studerande får all hjälp och handledning både på plats samt på distans från lärarna i Axel. Att åka på utbyte är både populärt och mycket givande.
Att studera till en grundexamen vid yrkesutbildning ger samma behörighet att söka till vidareutbildning som en studentexamen från ett gymnasium ger. Flera av våra studerande fortsätter vidare till tredje stadiet efter att de avslutat sina studier på Axel. Vi hjälper till med ansökan på skolan och åker också på besök till exempel Åbo för att bekanta oss med studieutbudet. Inom ramen för den nya reformen och läroplanen har vi också inlett ett samarbete med Novia som möjliggör smidiga övergångar till tredje stadiet. I praktiken betyder det här att våra studerande på Axel kan välja att som en del av sina valbara studier studera kurser på öppna yrkeshögskolan som de sen får tillgodo i sina studier om de fortsätter till Novia efter Axel. Ifall YH-leden intresserar kan studerande välja att under sina studier i Axel läsa gemensamma ämnen på en mer avancerad nivå för att utmana sig själv och förbereda sig för studier vid yrkeshögskolan. Många kanske oroar sig för att studera på en annan ort än hemorten, men det behöver man nog inte. Idag finns det många flexibla lösningar man kan utnyttja. Till exempel kan man göra sina UA-perioder på hemorten. Man kan läsa gemensamma ämnen på vilken enhet som helst och dessutom kan man studera en del på distans. De perioder som man inte kan bo hemma kan man bo på internat. Vårdnadshavarnas roll är fortfarande stor på andra stadiet och för att hålla kontakten till hemmet använder vi oss av Vilma. Dessutom ordnar vi föräldramöten och utöver det är det examenshandledaren som sköter kontakten till hemmet. Det som kan vara viktigt för vårdnadshavare att komma ihåg är att det inte är meningen att vårdnadshavare söker efter UA-platser åt sina ungdomar eller till exempel sjukanmäler dem. Det här ansvaret ligger i första hand på de studerande, som en övning inför arbetslivet. Vi har flera olika utbildningsformer på Axel. Men då det gäller grundexamen är det utbildningar som är riktade till unga eller flerformsutbildning som gäller. Utbildning som är riktad till unga har närstudier och den studerande är i princip i skolan alla dagar. Därtill har man hemuppgifter och UA förstås. Längden på dagarna kan variera beroende på vad det är man råkar studera just då. Utbildningarna startar i augusti. Då det gäller flerformsutbildningar kan förverkligande av utbildningen variera ganska mycket. Det som är gemensamt för alla är att det har både närstudier och distansstudier. Men antalet närstudiedagar kan variera mycket mellan de olika utbildningarna. Även i flerformsutbildningarna ingår UA. Det som också gäller för flerformsutbildningen är att det kan starta när som helst under året. Det kan starta i augusti-september, men lika bra i oktober-december-januari eller mars-april. Behovet av en utbildning kan också dyka upp med ganska kort varsel. Och det betyder också att utbildningarna kommer till på vår hemsida när som helst under året. Nu kommer vi gå igenom vad man kan studera på de olika orterna. I Åbo kan du till exempel bli vakthavande styrman eller vakthavande maskinmästare, receptionist och reseexpert, närvårdare eller merkonom. Merkonomutbildningen i Åbo är endast flerform, vilket betyder att den riktar sig främst till personer som har studerat tidigare. I Pargas kan du bli elmontör och automationsmontör på samma gång. Du kan också bli husbyggare, kock eller kosmetolog. I Pargas finns det också några flerformsutbildningar, bland annat närvårdare, servitör och lokalvårdare. I Brusaby på Chimitoen kan du bli landsbygdsföretagare, djurskötare, skogsarbetare och skogsserviceproducent och på flerform studera till hästskötare eller ridinstruktör. I Karis finns det många utbildningar att välja på. Det du ser här är de utbildningar som är riktade till ungdomar och som du kan söka till i gemensam ansökan. Vissa av det här erbjuds även som flerform. De här grundexamina erbjuder vi också i Karis, men dessa endast som flerform. I Överby i Esbo kan du studera till artesan inom olika områden. Samtliga utbildningar i Överby är flerformsutbildningar. I Kyrkslätt ordnar Axel tillsammans med Kyrkslätts gymnasium från och med hösten 2019 en datanomutbildning. De gemensamma ämnena sköts då i gymnasiet
och de valbara examensdelarna i enlighet med den studerandes PUC. Man kan och får alltid mycket gärna vara i kontakt med oss på Axell. På vår hemsida, axell.fi, hittar man hela personalens kontaktuppgifter samt mera information om våra utbildningar. Man kan också ringa till vår växel och be dem koppla till personen man vill tala med. Det här var allt jag hade att berätta den här gången. Hoppas ni har fått ut den informationen ni letade efter från presentationen. Om inte så kan ni alltid vara i kontakt med oss på Axell. Tack för mig!